Hej och välkomna till Böcker och Bärs. Nu ska jag sammanfatta mars månads lästa böcker. Och det blev hela 7 böcker faktiskt. Allt ifrån botten till toppen. Så god variation blev det med andra ord. Men innan jag berättar om vilka böcker jag har läst så är det såklart dags för veckans öl. Den heter Lucky 13 och är en Red Ale ifrån det amerikanska bryggeriet Lagunitas. Det är till och med en dubbel sådan, så den ligger på hela 8,8%. Och den kostar 27,90 på systemet. På Systembolaget så kategoriserar de den här som en Amber Ale. Och den har ju verkligen den här bärnstensfärgen. Det är liksom röd, brun, rostiga liksom. Helt klar öl, vilket ju är ovanligt i dessa tider. Men lite uppfriskande. Jag har verkligen förhoppningar på att det här ska vara en ganska liksom traditionell öl. Vi ser vad den doftar. Den luktar ändå ganska fräscht, tycker jag. Men det finns ändå de här liksom klassiska tunga dofterna, alltså som så här torkad frukt, lite maltigt, någon liten så chokladton. Men den doftar också väldigt, väldigt fruktigt och liksom lätt apelsin, aprikos. Alltså det finns någon slags mix av den här liksom färska, mogna frukten och den liksom torkade. Som kan bli ganska spännande, tror jag. Dags att smaka. Och se, vilken spännande öl det här är, för att den börjar liksom som en och smakar som en så traditionell västkust-IPA, liksom en gammaldags IPA. Det blir liksom hög beska, mycket maltighet, men också liksom en fruktighet från humlen. Men sen går den smaken liksom över i en jättesöt öl. Som är väldigt mycket av det här liksom tropiska frukten, så de följer varandra. Alltså den här doften som var liksom väldigt dubbel återspeglas också i liksom hur ölen smakar, men de kommer liksom efter varandra, så att det är inte som att det är en mishmash, utan det är snarare att den liksom utvecklas i munnen. Alltså en väldigt kraftfull öl. Det finns en liten alkoholbränna, tycker jag, som inte är jätteangenäm, men överlag en väldigt välsmakande och liksom fyllig öl. Om man gillar den här lite mer old school-stilen. Absolut. 4 av 5. Då hörni, då ska jag snacka om de böckerna som jag läste i mars. Och precis som vanligt så kommer jag börja med den som jag gillade minst. Och avsluta med min favorit ifrån den gångna månaden. Jag vill börja med en bok som heter Brunnen, som är skriven av Henrik Widell. Det här är en psykologisk thriller, beskrivs den som, men jag tycker kanske att den börjar i en psykologisk thriller och liksom sen utvecklas till att bli lite så fantasy-aktig. Han har skrivit en urban fantasy-serie tidigare, så att det känns som att det där kommer in också lite i den här. Upplägget är ganska klassiskt. Det är en stor företagsledare som heter Mikael, som är trött på sitt liv i Stockholm, köper en gård i norra Värmland och ska bli bonde. Han drar med sig sin fru dit, och väl där så börjar det ju hända märkliga saker. Han upptäcker en tavla som föreställer en brunn då, därav titeln. Som får honom att tappa tid och rum, som gör att tiden verkar gå snabbare. Sen så är det också att på den här gården så verkar de som har bott där innan har liksom, det har slutat i tragedi för alla. Han får höra om hur det var ett par som flyttade in där och att den ena dödade den andra och sådär. Och so far so good, va? Klassiskt, men ändå en bra story, tycker jag. Spännande. Det är liksom sådär tryggt.
och härligt att läsa. Men sen så gillar den här författaren verkligen liknelser. Kanske så mycket så att det är liksom, det är, man ser, man kommer liksom inte in i berättelsen för att de där liknelserna är där och liksom slår den på näsan och kastar ut den ur berättelsen. För att de ofta är, ofta är de inte jättebra, men framförallt är de på tok för många. Och det tillsammans med att, utan att avslöja slutet, så kan man väl säga att det blir otroligt bombastiskt. Och kanske något som man inte riktigt hade täckning för. Den är ändå relativt kort så att man hinner liksom inte förstå den här världen 100% som han liksom bygger upp på något sätt. Få riktigt bra scener och en väldigt bra liksom grundstory. Så kunde det här med lite mer finlir ha blivit ett bättre betyg. Men det blir 2 bärs av 5 möjliga till Brunnen av Henrik Widell. Sen har jag också läst den lite märkliga boken Jag, Lars Hård av Jan Fridegård. Och det här är liksom en arbetarroman ifrån 30-talet som handlar om en ung man som liksom under en sommar blir av med sitt jobb och liksom hans liv, hur han liksom förhåller sig till några tjejer som finns på liksom hans ort och hur han förhåller sig till hans familj. Så det är verkligen en sån liksom uppväxt barndomsberättelse som är bitvis ganska rapp och rolig, men bitvis sexistisk och liksom inte alls underhållande. Och det som framför allt känns är ju, tycker jag, att det här är liksom ofärdigt. Det här är ju första delen i en serie, visserligen. Men det är som att jag liksom missar delar. Jag hade önskat liksom att det var lite mer fylligt för att jag skulle liksom förstå allt som hände, liksom bry mig om den här personen eller så här. Och nu låter det som att den är jättedålig. Alltså jag tycker att den var ganska underhållande att läsa. Men så här i efterhand så vet jag inte riktigt. Jag minns typ inte vad jag läst och jag tyckte att det var, ja. Så därför så blir det en ganska svag 3 till Jag, Lars Hård av Jan Fridegård. Sen har jag läst ännu mer arbetarlitteratur, men lite mer modern sådan. Jag har läst Svinalängorna av Susanna Alakoski. Jag har varken sett filmen eller läst boken tidigare. Så det var väldigt kul liksom att äntligen få läsa den här som nästan har blivit en modern klassiker. För er som inte vet så följer vi flickan Lena som växer upp i ett missbrukarhem där hennes föräldrar är periodare. Hennes pappa är arbetare och hennes mamma är hemmafru, tror jag. Och det handlar helt enkelt liksom om deras familj och om hennes sätt att vara beroende av sina föräldrar och deras eskalerande liksom alkoholmissbruk och hennes försök att göra sig fri ifrån familjen. Och till en början så tyckte jag himla illa om den här boken. Det var någonting med språket som var liksom korthugget. Det var väldigt liksom hackigt och jag kände att jag inte liksom fick någon feeling överhuvudtaget, utan att den var väldigt så saklig och inte så kul att läsa. Och så kände jag så här, ja, så här har väl folk det. Men sen så var det som att hon hade liksom lurat in mig i någon slags så normalitet, att det här är normalt, så att jag liksom tog samma plats som Lena i det här. Att helt plötsligt så var de fullblodsalkoholister. Och man bara, what? Vad fan hände? Och det tyckte jag var ganska snyggt. Alltså det måste vara någonting med hennes liksom berättargrepp. Att vagga in läsaren i någon form av så trygg, ganska tråkig miljö. För att sen liksom slå till ordentligt. Och då blev jag imponerad. Och slutet är fantastiskt, tycker jag. Liksom. Eller de sista, från att det händer, kanske halvvägs i boken ungefär. Så att det som började i en väldig frustration avslutades i liksom
att jag blev lite imponerad. En stark trea av fem blir det till Svinalängorna av Susanna Alakoski. Sen har jag läst också Mor gifter sig av Moa Martinsson. Och då är vi tillbaka på 30-talet igen. Även detta en uppväxtroman. Det märks att jag har läst en kurs i arbetarlitteratur den här månaden. Här får vi då följa barnet Mia. Och det här är också första delen i en serie, precis som jag, Lars Hård, var. Det är då Mia, hennes mamma och hennes styvfar som flyttar runt och bor liksom i sådana statarbyggnader. Han arbetar på olika gårdar och mamman hjälper till att tvätta lite ibland och sådär. Så det är väldigt mycket att Mia får ta hand om sig själv. Ibland går hon i skolan, ibland går hon inte i skolan. Det är ju ett väldigt liksom detaljerat porträtt av arbetarlivet i början på 1900-talet. Eller liksom i sekelskiftet mellan 1800 och 1900. Det är också väldigt, väldigt bra beskrivet, den här liksom huvudpersonens inre monolog och hur hennes känslor liksom förändras gentemot sin mamma, gentemot sin styvfar och liksom mot alla. Det är liksom avundsjuka, det är hat, det är kärlek. Alltså det är så mycket som får plats i den. Det är verkligen så ett bra psykologiskt, en väldigt så bra psykologisk beskrivning av ett barn. Den här baseras ju på Moa Martinssons egen uppväxt, så det är väl väldigt trovärdigt också på grund av det. Och lite likt Svinalängorna så går den här upp och ner. Alltså den beskriver också någonting, att livet fortgår. Att det här liksom helvetet inte bara är en liksom parentes, utan det är ett liv som bara, det tickar på. Det blir någon slags vardag till slut. Och det gör ju tyvärr att det blir lite mindre kul att läsa om. Det är ju kul att läsa när det händer saker. Så därför så dramaturgiskt så går den ju liksom fram och tillbaka. Men det är ju verkligen, det är ju av en anledning det är så. Så att jag tycker att det verkligen funkar ändå. Det blir en stark, stark trea till Mor gifter sig av Moa Martinsson. Då har vi nått lite mer än halvvägs och därmed dags att testa veckans öl igen. Jag ska ju vara ärlig, det här är ju inte min favoritstil alls. Det som går åt liksom strong ale-hållet med torkad frukt och mycket maltighet, det är liksom inte min grej. Jag är en humle kind of guy, va? Men det finns en fräschör och det är en väldigt kul kombo, tycker jag. Och att den är 8,8% gör ju verkligen att den får den här fylligheten och mustigheten. Liksom en fin beska. Den är ganska len nu när den har kommit upp i temperatur, men den är ju fortfarande kraftfull. Nej, men den är så pass välgjord så att det absolut är 4 av 5. Då har vi kommit till de riktiga godsakerna. Och då på näst bäst förra månaden, det var Jarden av Christian Lundberg. Ännu en arbetarroman, men sen är det slut, det kan jag lova er. Det här är ju någon slags poetisk prosa som också är självupplevd, precis som många av de andra romanerna. Det handlar då om Christian som liksom står under ett berg av skulder efter år av missbruk. Han hamnar då på Jarden där han tvingas flytta bilar, tvätta bilar, jobba utomhus lång tid till väldigt dålig lön. Och han skildrar den här liksom omvända klassresan som han gjorde från att vara en uppburen författare till att bli liksom arbetare på samma sätt som han var det när han var barn. Så att vi kastas liksom mellan hans barndomsbeskrivningar med en mamma som inte gick upp ur sängen, som var väldigt psykiskt sjuk, till att han själv hamnar i total misär. Det är så otroligt smärtsamt beskrivet, och i början så hade jag kanske lite svårt att vänja mig vid liksom hans sätt att skriva. Det kändes kanske lite så över
teatralt och väldigt så poetiskt till en början som jag var lite ovan vid. Men sen så när man kom in i det så kändes det som att man liksom var inuti hans huvud. Så att det är riktigt starka grejer. En stark 4 av 5 till Yarden av Christian Lundberg. Då har vi kommit fram till månadens bästa läsupplevelse. Och det var Queenie av Candice Carty Williams. Och den här kommer jag inte prata så himla mycket om för att jag har gjort ju en lite längre recension av den här boken som jag länkar här nere i beskrivningen. Den här handlar om 25-åriga Queenie som förlorar en pojkvän och det sätter igång liksom en nedåtgående spiral för henne. Det är en väldigt rolig rapp men också otroligt berörande historia. Jag rekommenderas verkligen att kika in klippet som ligger länkat i beskrivningen om ni vill veta mer om den. Men den fick också en väldigt stark 4 av 5. Sen för protokollet så har jag också läst Ödesmark av Stina Jackson den här månaden för att jag har recenserat den i ett annat sammanhang. Men eftersom den inte har haft recensionsdag än så kommer jag göra en liksom full recension av den om ett par veckor när den har liksom officiell släppdag. Men jag tyckte mycket om den, det ska jag säga. Det var alltså de bästa böckerna som jag läste i mars. Vilken var din bästa läsupplevelse förra månaden? Skriv jättegärna det i en kommentar. Nu blir det slutbetyg på veckans öl. Nej, men det finns liksom inget snack om saken. Det här är en väldigt, väldigt välgjord öl. Den är fyllig, mustig, mycket torkad frukt, liksom söt och besk och syrlig. På samma gång väldigt väl avvägt liksom alla komponenter. Så gillar man sån här liksom öl med mycket maltighet och gillar liksom klassiska West Coast IPOR, strong ale och sådär, då är den här ett klockrent köp. Det blir 4 bärs av 5 möjliga till Lucky 13 av Lagunitas. Det var allt för veckans klipp, hörni. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Hoppas att vi ses nästa vecka igen. Skål!